Staren är en fågel med mycket karaktär. Den är kaxig, ljudlig och oftast lätt att få syn på, då den med sin säregna, ryckiga gångstil patrullerar gräsmattor och vägkanter i sin jakt på mask. I likhet med till exempel kärrsångaren och grönsiskan är den en skicklig härmare, och här vid Ottenby brukar inte sällan strofer av sommarjylling och tornseglare vävas in i den komplexa sången. Arten har sedan 1970-talet minskat kraftigt i Sverige, men hittas fortfarande i nästan hela landet, även om beståndet är glest i norr. Staren är väldigt sällskaplig och flockar på över 100 000 individer kan ibland ses i till exempel Danmark och på brittiska öarna. Och så här på nära håll så kan man också se starens fantastiskt fina metallglänsande gröna eller nästan lite lilaaktiga fjädrar. Och ser man dem riktigt, riktigt nära så kan man också se skillnad på hona och hane hos stararna. Det här är en hane. De har lite blå-gråaktig ton på näbbbasen och saknar också honernas ljusgula irisring som de har i ögat. Och stararna är en av de fåglarna som ruggar komplett redan som juvenila, alltså redan under sitt första levnadsår. Och det gör att nu på våren så ser alla starar av olika åldrar likadana ut.